God morgon, god morgon och varmt välkomna till mitt kök. Idag ska vi laga en snabblagad måndagsrätt. Jajamensan, vi ska nämligen göra en korv- och kikärtsgryta. En chorizo- och kikärtsgryta. Med lite härliga grönsaker. Vi ska göra en matig god med potatis, zucchini, lök. Så jag kickar igång med grönsakerna så kan vi luta korven. Till den här rätten så tycker jag man ska ha färsk chorizo. Den är ju fet och den har fortfarande liksom inte kokat sönder så att allt fett har smält ut. Utan det vill vi ha i våran gryta, för där ligger massa smak av vitlök och rökt paprika. Det tycker jag är otroligt viktigt. Vi öppnar upp korven och sen använder det som en köttfärs mer eller mindre. Och vi ska också ha lite vitlök i grytan för att balansera upp det lite. Så jag hackar den och gul lök. Chorizon har vi plockat ner i mindre bitar så det blir lite som en grov färs. Nu ska vi fräsa våran i lite olivolja och sen kommer Lisa tillsätta lök och vitlök som hon hackar. Precis, och vitsen med en sån här gryta när allt ska bli färdigt samtidigt är ju att allting är ungefär samma storlek så det blir klart ungefär samtidigt. Så potatisen här till exempel som kommer göra grytan matigare, den måste skäras ner ganska fint för att det ska bli bra. Korven går i pannan och till den här rätten är det viktigt att man tar en stekpanna med hög kant eller en traktörpanna som vi har idag. Eller något liknande där man kan steka samtidigt som att det får plats lite vätska. Vi ska tillsätta lite grönsaksbuljong och lite passerade tomater i den här rätten. Nu fräser vi ur chorizon, behöver inte vara jättehög värme, så tillsätter vi lök och vitlök så det får mjukna tillsammans. Löken får gå ner i korven nu så att den får svettas upp och ta smak av de här goda fetterna. Jag har tärnat ner potatisen i centimeterstora tärningar och nu ska jag gå på zucchini. Alltså det här är ju en otroligt härlig vardagsrätt. Den är liksom snabb. Men ändå väldigt mycket smaker i den. Gillar jag. Och sen framförallt det viktigaste i den här rätten är att man fräser ur korven och löken. Så man får fram den här sötman och mustigheten i löken. Och sen tycker jag en poäng är att använda just kikärtor. Gillar man inte det så kan man ta bönor. Vita bönor skulle vara perfekt i den här rätten. Man får den här mättnadskänslan från bönorna. Då har man en allt-i-ett-rätt som är supergod. Exakt. Du, jag kör ner potatisen nu. Så den får steka med så att den verkligen har chans att bli färdig. Grönsaksbuljongen har åkt i, sen har vi lite i passerade tomater och nu är det dags för kikärtorna. Och du, passerade tomater, det använder vi inte så mycket i Sverige utan kanske mer krossade tomater. I vilket läge använder du passerade tomater? Jag använder passerade tomater när man har en sån här gryta som vi har idag. Vi har redan massa bitar där i, vi vill alltså inte ha extra tomatbitar utan vi vill ha den här såsigheten. Då får vi också, själva buljongen här blir lite såsig istället för att det blir massa stora bitar och då blir den ännu kompaktare än vad vi vill ha den. Nu får det här koka ungefär 10-15 minuter tills potatisen är mjuk. Och du kan behöva tillsätta lite mer buljong eventuellt. Det beror på hur vid eller smal gryta du har. Jag ska hacka lite basilika och riva lite pecorino som vi ska toppa det hela med efteråt. Pecorino är en italiensk hårdost som är gjord på fårmjölk. Liknar parmesan ganska mycket. Lite mer smak och framförallt så kan ha lite högre sälta. Och till den här rätten tycker jag det passar bra med en ost som har hög sälta och har lagrats en stund. Okej hörni, maten är färdig. En sån här snabb, enkel och god måndagsrätt. Vad händer imorgon, Tommy? Imorgon då är jag tillbaka här i mitt kök och bjuder på en variant på pasta carbonara med den lite trendiga grönkålen i. Smaskigt. Hörrni, vi ses. Hej då!